kör vi. Dags att fixa lite.
bara parken. Jag brukar äta frukten. Riktigt fin park. Riktigt fin park. Det finns också lite frukt, men det är väldigt, väldigt liten marknad. Ganska dyrt här. Det är en stor köttmarknad. Massa döda ju. Så döda ju. Massa döda fiskar. Massa skit.
stop it. Oh, stop. Jag trampar på någonting så jag har fått en fått något skit i tån. Fuck you. Fruktvaktare och köpa lite mangostin. Det blir riktigt gott där. Lugn trafik idag tycker jag. Riktigt lugn. Jag är på väg till marknaden då. Thank you.
nu blir det riktigt trångt här. Blir det riktigt trångt. Massor med chili. Marknaden. Här är det mest grönsaker och kryddor och lite döda djur också. Det är ju fan äckligt. Stinker som skit här. Här stinker riktigt illa. Fy fan. Nu är det för gott. Kryddor och papper. Det är fint här. Nu ska jag ha lite mangostin. It's not gonna fit, yeah, it's too little. I have to carry it, yeah. It's okay, no, I have, it's okay, yeah. It's okay, it's okay. Yeah. No, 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 it's okay, yeah. Don't come. Och jag fick lite mangostan då.
10 kilo. Bra skit. Hur fan det här så bra? Vi glider lite lugnt. Det här gick inget bra att cykla med. Det var lite för mycket. Får det gå då? Fruktmarknaden. Muang Mai Market. Riktigt mycket bra frukt. Det är goda grejer. Rambutan, charon. Mangostin. Papaya, drakfrukt, snakefrukt, cherimoya, kokosnöt, durian, allt här. Jag visste allt. Vattenmelon. Ananas. Riktigt gott. Världens bästa ananas måste jag säga. Riktigt söt och god. Riktigt jävla god. Inte som den som vi får i Sverige, eller? Åh, oh, billigt. 160. Ah, de här är riktigt goda. Här är mer durian. Durian. Parken då.